Det här materialet som du bygger, som då är helt unikt, eller som ni gör trumman i. Vad, berätta, vad kallades det nu? Du sa det innan och jag, det sprack redan efter 20 sekunder för mig. Okay. Ja. Det, vi kallar det träfiberkompositmaterial. Okay. Och detta är ju liksom, utan att avslöja för mycket. Detta nej, är ju väldigt mycket. Jag kan säga att jag har försökt. Ja, jag har inte fått ut någonting. Det går inte. Nej. Det går inte, nej. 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 Detta är ju liksom ett material som inte består av lim. Utan detta består då av en viss lack som det lackeras. Och sen så kan man ju säga att våra trummor det bakas. Istället för att då lima sig ihop. Kaka. Som en kaka. Okay. Så det blir väldigt solid, väldigt solid stumme. Och det som är bra med detta också är att man får det bästa från två världar. Du får liksom en det här just med det hårda av lacken och sen så får du av träfibret får du det lite rundade ljudet då. Okay. Och det är många som tycker att detta är fantastiskt. Våra virvlar har ju sålt väldigt bra. Mycket kanske i rockbranschen. Okay. Många rocktrummisar som vill ha detta ju. För att det låter väldigt mycket och det låter ja, det blir ett visst coolt sound i detta. Volymmässigt då. Volymmässigt, ja, ja, okay. ja. Men ni kan ju se, jag menar, jag är ju en poptrummis som kanske inte har samma. Visst slår ganska hårt, men jag upplever inte riktigt. Jag upplever ju när jag testar trummen och värmen i dem och sustainen och med ljudet. Sen beror det ju på vilken typ av skinn du använder och allt, och framförallt hur du slår. Ja. Och så. Sen är det där med hoopsen också, de här ringarna uppe på så, som du har de här massa vanliga triple flange hoops. Och många rocktrummen så har ju de här helgötna istället ju, som låter väldigt mycket. Och det passar bättre för dem i alla fall. På. Och det passar ju mycket bättre här nu när man har hört det för dig. Ja. Ja, det är väl det jag tycker är bra med, som jag sa innan, att det är bra att kunna välja. Jag vill ha det här, att ni verkligen specialgör och det går att välja vad man vill ha för utrustning egentligen på eran träfiberkomposit. Ja, precis. Hemliga grejer. Hemliga träfiber. Nej, men så jag måste säga att jag tycker det är underbart bra. Det är som vi berättade när ni kom, att de håller bra tonen, och jag har spelat på de här trummorna nu i det är många timmar, det är säkert 40 timmar nu, och saker står still, de håller stämningen bra, och det är underbart på. Det är jättekul. Ja. Så, det är trevligt att du är nöjd. Ja, att du är nöjd. Är jag nöjd så är du nöjd. Ja. Mm.